Hejsan hejsan allihopa och välkomna tillbaka till The Walking Dead. Jag har ju just gått in på kontoret här där Lees släktingar förmodligen har legat förut. Lega har varit. Det ser ut som de har gömt sig här. Barrikadera sig så gött de kunna, men det fanns ingen kvar. Ja, det kan ju vara bra att veta, men jag vill ju inte gå ut där jämt nu i alla fall. First aid kit. Det är ju inte helt dumt. Men hallå? Kan jag inte få gå fram till ett? Öppen. Luckily, there's nothing I need in here. Luckily? Vad är det för tur med det? Mest troligt. Jag skulle då göra allt som finns för att försöka rädda min fru. Det är han ju, Lee the man. Han heter Everett i efternamn alltså. Find anything? Nej, kan inte ljuga någonting. I know who you are. You're Lee Everett. You're a professor at Athens who killed a state senator who was sleeping with your wife. This is your parents' store. Folks around town know the owner's son got himself a life sentence, but I'm a reporter for WAP. Okej, han har stenkoll på det här. Attention to that trial. Maybe you're a murderer, but I don't really care. Frankly, that's a skill that might come in handy. Well, did you tell anyone out there who you were, or that you were tied to this place? The world has ended out there. Who cares who I am? No. I don't think people will find any reason to turn on you, especially when the shit hits the fan. You're insane. Whatever. No, you seem like an okay guy, and the last thing we need is drama out there. You've got this little girl to take care of, and look, don't make me wrong on this. I don't plan to. Good, because if this lasts longer than a few days, and you're a detriment to the group, then we'd have a problem. I hear you. No. I'll just keep it to myself. Ibland blir jag lite tyst när jag spelar in det här och tyvärr så förra avsnittet och det här så blev det väldigt mycket tystnad alldeles i början. Det är ju lite synd. How can I trust you? You can't, I suppose. Men det är ju förstår vi ser på det här, håller på att säga. Jag spelar och ni tittar. Jag älskar Walking Dead och går nästan inte göra en dålig story på ett sånt här universum. We gotta clear this door from when we found the keys. I ought to clear a path to opening that door. Vart kan nyckeln vara då? Vi flyttar på den här pallen först i alla fall. Kvastskaft. Eller nå? Nej, vad är det för nå? What's that? This was my dad's cane. He zip around here on it from time to time. Was he sick? Nah, he was okay. I actually saw him whoop shoplifters with him. This cane's protected this place better than any guard dog ever could. Plus, he knew how to make it look cool. Like you with your hat. My dad gave it to me. See, dads are smart like that. I ought to clear a path. Nej, ja, ja. Jag glömde att skriva all ursäkt. Det är så fin musik, det är så stämningsfullt där spelet. Jag älskar det. That smile. Man har ju inte nära i lådan någon. How are you doing? Yeah, it's not that heavy. How bad with everything outside? It's not good. No, it's not. But I think it'll be okay. Okay. Here we go. Hugger ugg. Do you have kids? No. You don't have a family? Ha, det var inget av det som jag egentligen ville säga, men byter samtalsämne. My
engineer. Those are good jobs. What's your job? I teach history and writing and things like that. Like social studies? Yeah, like that. You didn't answer my question. Smart för att gå i ettan. All right, a little further. Why don't you want to talk about your family? Do they, like, hate you? I wouldn't blame them. Honest, jag vill inte ljuga för Clementine. Did you fight? I fight with my mom sometimes. We didn't fight. We just didn't talk for a while. Look, my family's gone and I just wish things would have been different. Yeah. Nu är vi ärlig. I got into a fight once. And what happened? And it ended really badly. After that, I wasn't allowed to talk to my family. That's so sad. Du sa ju inte som det var ändå. It ended badly. Det är ju en samma sak som att jag mördade mig. Hallå? Nej! Fick du ett... Oh, gud i himmel vad det blödde! Kära värld. A little? Försa ju för fan. Fortfarande harklig. Jag vill se vart låg den där. Där. Ja, det var så han menade i förra avsnittet när han sa luckily I don't need anything. Och det var att han mådde så pass bra så att han inte behövde titta efter mig. Det hurt. Let's see if we can do something. Plåster. Yes, please. Det är tjusigt, tjusigt. Såg ut som att skära upp halvfinger ända till... Lee? Yeah? What if my parents are home and I'm not there? They'll track us down. Don't worry. Yeah, okay. We should keep a lookout. I've got my walkie-talkie in case they try that way. Men Glenn har en annan. Ska vi se. Vi tittar i den här lådan och ser om vi hittar några nycklar. Det fanns inte. Däremot i TV-dos. Men. Jag tror att klick två gånger alltså. It's the remote to my dad's TV. Remote. Ska vi se om det är någonting på TV? That's what I figured. Hem till gården borde ha varit. Det är jämnt på TV. Vad har vi annars att leta här? Har vi bedding, first aid kit, TVn. Vi tar en titt på dörren här då. Open door to pharmacy. Det borde inte gå. Han sa ju om att det borde vara lost. We need to track down the keys if we're gonna help Larry. Vill vi verkligen göra det undrar jag. det var det. Vi pratar igen med Clementine får vi se. Hur är fingret? It's okay. Thanks for fixing it. Det var så lite så. Hört något från den? Not in a little while. Little while? Han har så hört av sig överhuvudtaget i alla fall. Okay. Exit, exit. Wanna head back into the drugstore with me? Okay. Kan vi stäppa batterier i den där radion, vad säger You're not bad, right? Nej. Why are you asking me that? That lady said you killed someone. Was that because he was one of the things trying to eat you? Nej, det var han inte. Oh, was he bad? He was. Inte ljug för små barn. Sanningen kryper alltid fram och det är precis som ni säger att då kommer det bara bli dåligt för mig. Ja, nu kan vi lagradion åt dig.
battery should fit the radio. Great, thanks. And here's another one. Should be able to get it to work now. Ja, jag är tveksam till din skills på det här. It's still not working? Yeah, I can't figure it out. Let me have a look at that thing. Go ahead. Hey there. Åh, Glenn drar du. I'm kinda in a jam here. Little girl, if you're there, can you put your daddy on the phone? Or on the talkie or whatever? This is Lee. What's up? So, I'm down at that motor inn and, well, I'm stuck. Stuck? Yeah, I saw a chance to get some supplies for the group. And a bunch of the Roman ones got the jump on me. I know. I'm hiding over here, but they won't leave. What's up? Glenn's trapped down at the motor inn. Hey, Glenn, we're gonna talk it over and send a group to come get you, all right? Awesome. I'll sit tight till then. Sounds good. I'm gonna hold on to this until we get Glenn back, okay? I'll take good care of it. What do you think? I think Doug's not great around zombies. You got your family here. I'll take Carly and her dead eye down to the motor inn, get Glenn, and get back here as fast as I can. If that's what you want to do. Somebody's got to. Yeah, I'm in. Good. Doesn't sound too bad there. Men radion då? Jag har precis fått igång den nästan i alla fall. Radion? Vart är han? Ta och lyssna på den först. Go ahead. Fick för mig att det var något mer än kunna trycka här va. Dra ut antenn. Så vänder vi tillbaka. Och så trycker vi på power först. Nähä. Okej då, han kanske var du. Och att stoppa i batteriet åt rätt håll i alla fall, eller? Nej. Men käre värld, vilka människor. Kan jag bli mörkrädd för min... Pover! Du fixade det. The station is okay. In the event of a my producer's telling me we have to get off the air. Steve. WABE wishes you and your loved one. Oops. God bless you all. Lät inte helt bra. Greeting cards, där har vi titta. Det där har vi titta på. Er har vi pratat med. Är jag inte intresserad av att prata med? Ska vi se bara så att Clementine... Nej, how's your finger? Det är ju bra, det vet vi ju. Mm-hmm. Då var det väl Carly vi skulle ta med oss. Vad är det där? Ska jag ge fjärrkontrollen? Jaha. Thanks. Oj då. Are you sure your girl doesn't need it? She's good. I've been trying to keep her fed and watered. You're a good caretaker. Thanks. Det var ju inte helt bra gjort. Så tänkte jag ju inte. Då ger vi den sist till dem här. It's not much but here. For the boy. Oh, thanks Lee. He appreciates it. That's sweet, Lee. Så. Det var all godiser vi har hittat. Och det var det, och det var det, och det var det. Ska vi sticka och rädda Glenn då, helt enkelt? Hey, Carly. Jag tror nästan att det är dags för det. Vi kör på. You got it. You? Yeah. Let's go. I'm good. Jäklar, han var här nära han. Nu kommer det säkert vara mycket så split second decisions, vi säger i Amerika.
Det är ändå ni där och... Det är det Glenn. Nej, det är bara att gå tillbaka. Before any of these things notice us? Not yet. There's a survivor trapped up there. No way. We gotta go now. Listen, I was out here looking for gas, and then up there in the corner room, I heard crying coming from inside. Who is it? It's a girl. We talked, and she got frightened. I was trying to get in and help her, and she started yelling and saying I was bitten. I tried to convince her I wasn't, and that's when all these guys came out of the forest. A couple almost got me. Up hiding in the ice machine. Lucky you. Now let's go. We can't just leave her. Why? Right, we can. You guys are suicidal over a girl. I'm saving her, with or without you. Think about if it was you. Fine. Let's go save Glenn's damsel in distress. Ta lite mysko attityd. Det här kan bli lite spännande. Det är ju rätt många. Någon kan ju fel så att den... Så han dör liksom. Eller men bara får bara genomföra det och så, grejer alltså det får olika konsekvenser. Oho. Okej, okay, nu fattar jag. We can hide by that RV if we're quiet and keep our heads down. There's a pillow over there. That's about as far as I got when it came to supply guys. I might have an idea for it. Då tar vi plockar upp den. Good luck smothering them to death. Ska vi se. Och han står där. Ja, lugn. Vi försöker ta oss dit bort. Det gick ju bra. So far so good. Eh? Där stod jag in. Nej. Där kan vi gå tillbaka. Vi kunde använda kudden på den där. Vad händer då? Och två stycken är den väl klar. Nej, då pyser vi tillbaka. Så går vi till en bil på andra sida här. Här borde. Vi ser vad vi kan hitta på här bort kanske. Nu hörde Carl med i alla fall. Öppen och titt vet jag. Skruv för mig. What are you gonna do with that? I don't really know. Do you have any tricks for getting into cars? Not without tools, making a bunch of noise, and none with pillows. Okay. Kras ut där är inte aktuellt. Now we just have to get it quietly. Ja, det var ju det. Blir det bara sam? Men nu håller den över ruta och stryk till. Okej, han var... Han levde eller vad han ska kalla det för. Jaha, han kan ju öppna dörr. Nej, det kunde han inte.
Ja, då gick jag dit. Vi så, vart går jag med? Trycker höger. Men här kommer jag också dit. Okej. Det var lite udda. Vad händer om jag tar kudden på den där? Snyggt. Pushcar. Vi tittar först. Det finns något användbart i den. Kan ni åtminstone göra ett litet ljud med. Men gud, vad blir det med halsen? Ja, ah, just det. Det kan ju vara bra också. Lägg den i neutral innan vi puttar på. Ska vi se. Där har vi den. Där är den. Oh, där är det ju yx. Det är ett bra vapen. Kan vi gå tillbaka dit? Kunde ha tryckt ner detta. Nej, då blev det sam. Men då ska vi försöka och vi trycker till bil, får vi se. Det går ju bra. Han... Va? Nej, det är just det. Jag ska trycka öppet för att komma framåt hit. Jag tänkte om det av någon anledning går att öppen med den här. Nice. Det var inte riktigt så han menar. Men tydligen så funkar det i alla fall. All. Det hade alltså en... Då ska vi se. Där har vi ju en. Vi går tillbaka hit. Att det är två stycken bakom det där gillar jag inte riktigt. Nej, det såg jag inte. Den där zombien. Smyg fram och ta den. Oh, fattar inte att jag behöver klicka. Ja, men just det. En av de som var på den här sidan är ju bort. Så det är bara en kvar. Nu ska jag vara beredd här och tryck. Men inte i magen. I huvudet är det tryck. Han tryckte in en rätt långt skär. Dude, where'd your weapon go? Into that ice pick sized hole. Holy shit. It's cool. Now we've got this. Are you two done? Med yxa borde vi ju kunna ta två stycken, tycker jag. Two more. That should help. Äh, jag går upp på en gång. Det finns säkert något mer utförsk, men... Why don't you guys lag behind just in case this goes to hell? Be right behind you. Nu kommer det nog bli snabb klickningar. Värma på stretchhanna lite. Så.
Okej, nu gick han åt oss själv en bra bit. Stryk till igen. Men slå. Jaha. Den blubben var inte framme än. Nå. Sen har jag gjort det här i onödan. Kanske är beten där inne. Hello in there. We're here to help. Please just go away. Let's go, guys. In a minute. If you open up, we can take you somewhere safer. We've got a group in town. No. Please. She's in trouble. No. Miss, we're coming in. Det här känns inget vidare bra egentligen. Jaha, vänta nu. Hon var ju instängd utifrån. Hon har ju inte satt den där bräda. Stop, just stop. I'm coming out. You're hurt. Oh god. I said stay away. We need to get you help. It's too late for that. No, that was my mistake. She's been bitten. What? I told you, I said go away. I'm bit. But you wouldn't just leave. Let's calm down. You could be fine. No, I won't be fine. My boyfriend was bitten. You get sick and you die and you come back and you kill anything you can find. Okay, great. Jag går här då. Boyfriend? Glenn. I don't want that. Besviken. Please go. Och det är slut på tid. Vi ska väl se, vi är väl snart färdiga här antar jag. Okay, we'll leave. Ja, vi går. Just try to take care of yourself for whatever time you have left. You have a gun. So? Can I borrow it? What do you mean borrow? Give it to me. I can just, you know, end this and then there's no problem. Whoa, whoa, whoa. Please. I don't want to be one of them. They're satanic. Give it to her. What? You can't be serious. Do it. You made a difficult choice, Nya. Then shoot her. Huh? I've seen what hell is like, and it's coming back as one of those things. Shoot her. Help her out here. You're insane! Just take this thing. Thank you so much. I know how terrible this must be. We can't watch this. Let's go. We can't go yet. What? Why not? We behöver pistol. Because somebody needs to pick up the gun. Can't leave it. You two go on. Okay. Han offrar sig mycket, Lee. Han tittar visserligen inte, men jag ska inte vara så nära när han skjuter sig, även om det var av den anledningen. Hitta en bil bara sådär då. Och nu när vi kommer tillbaka så där kom den där stjärngrejen upp i hörnet. Förhoppningsvis betyder det att det sparar. Jag sa det förut, jag säger det igen. Jag vill vara säker på att ni tycker om den här serien, för det känns som att den blir lite seg. Jag älskar att spela det här spelet. Jag tycker om att spela in det. Men jag är nyfiken på vad ni tycker. Så skriv en kommentar. Vill ni se mer av The Walking Dead? I så fall kommer jag att spela vidare, för jag har köpt hela spelet så att jag har all 5 episoder. Tack så mycket för att ni har tittat. Lämna en like också om ni har lust med det. Tack så mycket, så syns vi snart igen. Hej då!